problematisk tanke fortfarande. Men hur kommer Storbritannien påverkas ifall Frankrike går omkull? Ja, så, skulle det vara så dramatiskt ske så att Frankrike inte klarar sin, liksom sina upplåning längre, då är det, står vi ju inför en jättedjup kris. Så är det. Här finns en tydlig schism, därför att Storbritannien hade ju sin bankkris kanske för ett år sedan och gick in med oerhörda summor till bankväsendet. Därför har man i Storbritannien varit ett av de länder man har varit, tittat mest på bankreglering, bland annat en bankdelningslag som man har föreslagit i Storbritannien. Så där vi lite grann har hämtat inspirationen till vårt förslag i Vänsterpartiet. Storbritannien fick gå in med egna skattepengar och man har fått en brutal nedskärningspolitik, inte minst på studenterna, infört höga avgifter vid universiteten och så också. Ja. Vilket att allt blir en klassfråga i Storbritannien kunna plugga. Nu är britterna inte speciellt pigga på att hjälpa Frankrike. Och det var det som hände vid det förra toppmötet, att Frankrike och Storbritannien rök ihop ordentligt. Därför Sarkozy tyckte att britterna var osolidariska och britterna tyckte kom igen, var ni någonstans där vi behövde hjälp då? Sarkozy sa ju också till Cameron under mötet att du missade just ett utmärkt tillfälle att vara tyst, vilket är på käften på EU-språk. Det säger någonting liksom om hur djup den här konflikten är på EU-nivå. Storbritannien paradoxalt har just en statsskuld som har ökat stort, ett högt budgetunderskott, men lånar till mycket lägre kostnad. Det hänger ihop med att man har Bank of England, man har en egen centralbank. Nu är det din tur, varsågod. Grön tröja här. Ja, ja. Jag var lite grann in på samma sak med Tobinskatten. Till exempel i Storbritannien så står det i finanssektorn för en beräkning mellan 10-20% av intäkterna på saken. Och om den till exempel Barclays så sagt att de drar till USA när finansskatten införs. Det är inte det ganska dåligt införd om de också står skatten inte kan försvinna för vissa medelstater. Ja, alltså de hotar ju alltid de här företagen. Men jag menar att finanssektorn är fullständigt underbeskattad jämfört med andra sektorer. Varför ska den som tillverkar någonting betala moms och skatt och liksom grejer? Och finanssektorn som inte tillverkar så mycket nästan inte betalar någonting. Det är en av de här skevheterna som gjort att kapitalet dras till finanssektorn, att den varit så underbeskattad som den faktiskt är. Man kan diskutera den tekniska utformningen på beskattningen, men att den måste vara med och betala mer, det ser jag som en fullständig självklarhet. Man har diskuterat moms när man tar ut vinst, alltså det finns man bonusskatter, det finns alla möjliga liksom varianter. Då, va? Men jag menar att den här skeva inkomstfördelningen där så mycket pengar dras till finansiell spekulation, det är ju en del av själva problemet. Och om man tar bort en del spekulation som är kortfristig på de här finansiella instrumenten, det gör inte så mycket. Det är faktiskt en del av målet att inte ha en så våldsam finansiell spekulation. Det är faktiskt, jag menar, ett samhälleligt mål att inte ha det. Och därför tycker jag att man kan naturligtvis diskutera den tekniska utformningen på en transaktionsskatt, men att idén är rimlig tycker jag är bra. Det finns också en överdrift tycker jag åt andra hållet, att det här löser alla problem. Nej, det gör det inte. Det löser inte alls eurokrisen med transaktionsskatt. Men det kan vara ett av flera verktyg som kan användas. Varsågod. Ja, jag tycker det är jättebra att du tog ut det här med sociala orättvisor, hur det blir följden av de här medlånen. Men jag saknar lite grann en så här feministisk analys av vad är det som drabbas när man drar in på offentliga sektorn med välfärden, vilka arbetar där, vilka får utföra de här tjänsterna som försvinner i och med det. Mm. Ja, så är det. Självklart, och det finns en del intressanta studier som börjar komma som visar väldigt tydligt hur kvinnor drabbas hårdare av krisen än män. Och det är två ändar, va? Därför att precis som i Sverige så i många länder så är det ju kvinnor som har den offentliga sektorn som arbetsmarknad. Det är deras arbeten som försvinner, det är deras löner som halveras. Och när de här arbetena inte längre utförs i gemensam välfärd, då är det kvinnor som förväntas utföra dem obetalt. Så att självklart finns det ett genusperspektiv att lägga på den här politiken, va? Det tycker jag är, liksom är alldeles uppenbart. Men det finns nästan ingen diskussion eller analys av hur det här slår på det sättet. Va? Ta de enorma neddragningarna i sjukvårdssektorn till exempel, som är flera länder. Va? Idag är man i en situation där man i Grekland har svårt att ha råd med medicin på sjukhusen, där man säger upp personal på löpande band. Va? Där de kunniga läkare som finns väljer att lämna landet och så. Va? Nu ska vi se, nu börjar tappa, det är det här stadiet av en utformning, man börjar tappa greppet av vems tur det är. Vi går från därifrån till dit, så att säga. Ja, varsågod. Jag kan upprepa frågan sen. Parallellt med den här eurokrisen så ser vi en ökad nationalism, islamofobi och högerextremism. Och jag undrar hur du ser på hur
Frågan var, vilket är mycket relevant, att vi ser en ökad islamofobi och rasism och framväxt av högerextrema partier i skuggan av den här krisen. Jag har exempel en tidigare fascist i den nya grekiska regeringen som tillträdde nu. Det är alldeles sant att i många länder så är nästan de enda politiska krafter som angriper EUs sätt att hantera krisen högerextremisterna. Och i en tid då många människor känner att jag får betala för någonting som jag inte har ställt till, så är det där en livsfarlig mix med sociala nedskärningar. Vi behöver inte åka längre än till Finland för att se att det finska riksdagsvalet, så var det samfinländarna som var de stora valvinnarna, och de var det på frågan om eurokrisen. Vad ska man dra för slutsats av det? Ja, dels att vi inte ska acceptera liksom trångsynta nationalistiska eller xenofobiska förklaringar till krisen. Men också menar jag att slutsatsen är att det är så viktigt att vänstern är EU-kritisk. Därför att om vänstern överger de här väljarna och säger att nej, EU är bra, det är inga problem, det är man ju i stort sett rätt, va? Då sviker man ju dem. Och jag menar att Sverige är ett typexempel på att den politiska kraft som är främst i kritiken av eurokrisen, det är Vänsterpartiet. Och det gör att Sverigedemokraterna nästan inte får något utrymme alls i den debatten. Om vi hade svängt och sagt att men nu gillar vi EU, nu tycker vi euron är bra, så hade det varit öppet fält för Sverigedemokraterna. Och därför är det så viktigt att det finns en vänster som med icke-nationalistiska förklaringar attackerar den här politiken. Det tycker jag är en av lärdomarna. Men precis som på 30-talet, det är svårt att jämföra 30-talet med idag för det är så annorlunda förhållanden, men den enorma krisen ledde dels till främlingsfientlighet och framväxten av fascismen i flera länder, men den ledde också till välfärdsstaten, offentliga investeringar, minskade klassklyftor, The New Deal i USA, folkhemmet i Sverige. Och där är ju vår uppgift. Förklara, var finns den solidariska vägen ur den här krisen som minskar kapitalets makt, sätter folk i arbete, ökar den sociala rättvisan. Ja, jag tänkte fortsätta lite på samma ämne. Det finns ju nämligen så, och höger använder ofta det som kritik, att när man är EU-kritisk och när man vill hugga mot finanssektorn, så är man protektionist, man är gammal keynesian, man är nationalist. Om du får vara lite mer visionär nu, vad tror du istället om möjligheterna med att gå på offensiven, att anknyta den offensiven till något internationellt? Jag tänker på Occupy Wall Street, jag tänker på protester världen över. Vad tror du? Blir det nödvändigtvis en tillbakagång? Är det det som är visionen, en tillbakagång till nationalstaten? Eller kan det tvärtom spridas till något större, något positivt? Jag tror att det också finns möjligheter naturligtvis i den här krisen att, jag kommer till det sen där så du vet, att bygga alternativ naturligtvis. För precis som jag var inne på förut, va, så att ibland kan jag nästan förundras över hur högern kan vara så kaxig i den här krisen. Ja, men er politik har ju misslyckats totalt, fullständigt söndersmulat. Tro på finanskapitalismen och på euro. Alltså, hur kan man visa sig i debatten när man liksom har trott på det systemet med det som sker framför våra ögon? Och det här menar jag, vänstern var väldigt överraskad av finanskrisen 2008 och hade ganska lite konkret att komma med, om man ska vara ärlig. Den här gången är vi mycket, tycker jag, bättre rustade med konkreta förslag. Men vänstern måste vara trovärdig. Det man förestår måste vara genomförbart. Vare sig det handlar om att använda pensionspengar på ett annat sätt, mindre till spekulation, mer till investeringarna, eller hur vi ska reglera finanssektorn, eller att vi ska bygga upp alternativ till storbankerna genom lokalt ägda, kooperativt ägda sparbanker som fungerar betydligt bättre och tar mindre risker. Precis så konkreta ska vi vara när vi lägger fram förslagen. Och också i att det faktiskt måste vara så att man investerar även i en kris. Och jag tror att det blir en väldigt spännande tid, men där vänstern måste upp till bevis för att vi faktiskt har ett alternativ. Därför tycker jag det är så beklämmande att delar av socialdemokratin sitter fast i sitt stöd för euro. Därför att då är man på något sätt ideologiskt låst i det här. Varsågod. Ja, min fråga blir lite fagig här, känner. Men jag var precis som du brydde faktiskt. Jag lyssnade på Göran Färm, jag kan hålla med dig att man har en så här idé om att man ska fortfarande vara kvar i samarbetet från Socialdemokraterna som jag själv representerar. Men min fråga var så här, hur ser du mer på EU-samarbetet och
kan, ser du en möjlighet för EU-samarbetet som en arena för att bedriva, kanske jag, men så här, vänsterpolitik, om man gör det bra? För ibland känner jag att vänster kan vara lite för skeptiska mot EU-samarbetet. Och man inte ser potentialen kanske för att den är som en arena. Jag skulle säga så här, jag skulle liksom fritt citera det borgerliga ledarsidan brukar säga om socialismen då, va? Okej, det är en bra idé, men det funkar inte i praktiken. Ungefär så ser jag på EU och euro. Att det är lätt att i teorin så att säga att det här ska bli vänsterpolitik och så. Och det finns progressiva inslag, jag förnekar inte det. Och det finns absolut ett behov av internationellt samarbete. Men det går inte att skilja euron från europolitiken. Det är två sidor av samma mynt, bokstavligen. Högerpolitiken är baksidan som kommer upp direkt, va? Den enda krispolitik man känner det är skär ner till och privatisera ner till benknotorna. Och det går inte för vänstern att sluta upp bakom den politiken så att vi ska mildra den lite i slutändan. Utan måste ifrågasätta den politikens fundament. Skulle EU se ut på ett annat sätt? Ja visst, och det ska vi föreslå, vi ska arbeta för det. Men man ska inte, menar jag, köpa problemskaparen på det här. Varsågod. Ja, man pratar ju väldigt, väldigt lite också om jordbruk. För att Sverige är ett av de länder som är absolut bäst beskattade klimatmässigt sett för ett hållbart basjordbruk. Men istället så sitter vi och låter våra bönder ha liksom bidrag för att ha sin mark ligga i träda. Sen när det kommer att komma en prisboom med maten. Det är bara en tidsfråga. Därför att den är förlagd på annan ort och när de inser att man kan ta ut bättre betalt för det så kommer prisbomben att slå i Sverige. Är det då inte bättre nu att ta greppet och kunna säkra det svenska basjordbruket? Ja, så det där är en intressant fråga, lite vid sidan om eurokrisen kanske. Men jag tror precis som du att det vi ser av stigande livsmedelspriser, i och för sig går de ner lite när ekonomisk kris kommer, men trenden är tydlig, de är på väg upp. Och det är att förutsättningarna för att expandera jordbruk, både för matproduktion och för energiproduktion, kommer att öka. Det hänger ihop med den ökade animalieproduktionen som är väldigt bekymmersam klimatsynpunkt också. Så. Och det gör att svensk jordbruk absolut har en framtid. Så är det. Och om vi tänker oss också att